Har du inte märkt att främlingarna bara dyker upp när Rob behöver det? Så vad är det du säger? Rob och de så kallade främlingarna är samma sak. Vad är det du försöker säga? Att Jara plötsligt har gått upp i rök? Han är efterlyst av polisen. Det är bara en tidsfråga innan folk fattar vem du är, Rob. Så vad fick du reda på om Rob? Han är efterlyst av polisen. Jag har varit sjuk. Och nu kan du också vara infekterad. Ah! Jag lovade honom att jag skulle skydda hans forskning. Ge mig koden! Den är min! Och nu är den ingens. Okej. Du ser inte så frisk ut. Jag är orolig för Jara. Jag kan inte hitta henne någonstans. Oroa dig inte för det. Lilja har säkert hittat henne vid det här laget. Du vet hur de är. Som Lera Långhalm. Så sa Rob också. Men det är något han inte berättar om Jara. Jag känner det på mig. Alltså, jag är den första att erkänna att Rob inte är helgon. Århundradets underdrift. Gammal och ranglig, men den borde duga. Den är perfekt. Tack, Rob. Du är bäst. Ja, det är lugnt. Du, har grejer att göra, men jag är tillbaka om en stund. Ryan. Du, har du lust att komma och hjälpa mig med seglet nu? Jag hinner nog inte det. Jag tror jag behöver lite mer virke. Josh då? Visst. Han är rätt sur på oss. Har du glömt det? Ja, just det. Vi ses senare. Det där var jag tror att det är. Hela skärgården. Jag trodde inte att du brydde dig om var han låg. Det sista jag hörde var att allt ville göra var att sticka ner längs kusten. Det var innan jag hittade den här. Jag kan ta flotten sent på kvällen, sticka över och ta det jag vill ha, sticka tillbaka innan dagsljuset och ingen skulle veta att jag har varit där. Tänker du stjäla forskningen? Så vad behöver du mig till? Du ska hjälpa mig att hitta ön. Psst. Psst. Var har du varit? Jag var jätterolig. Är det säkert här? Va? Jag har saknat dig så mycket. Så mycket att du inte ens kunde komma förbi och säga hej. Jag hade ingen val. Berättade inte Jara vad som hände? Nej, ingen har sett henne heller. Suk är jätterolig. Så vad kan hon vara? Hur skulle jag veta det? Du berättade ju ingenting för mig. Du bara övergav mig. Nej, Em, jag har inte övergett dig. Efter vi fritog Gabe så var vi tvungna att gömma oss för Rob. Och så börjar det igen.
skyller allting på Rob. Vet du att han är den enda som faktiskt bryr sig om det här stället? Eller mig? Det är inte sant. Vet du vad? Varför sticker du inte iväg för gott? Gå och bo med honom och resten av hans folk. För jag bryr mig inte. Det är just det, Em. Det finns inga andra. Han är den enda. Jag vill inte höra, Lily. Hon hatar mig. Bara för att Rob har fyllt hennes huvud med lögner. Den enda personen här som vet att Rob är en lögnare är Ryan. Kom igen, Jära. Vi kommer inte igenom det här om inte vi hjälper varandra. Du måste visa mig vilken av de här öarna som är den som har en karantänstation. Du, även om jag berättar för dig, så är karantänstationen och forskningsanläggningar på helt olika öar. Hur kan det hjälpa dig? Internationella stadgar påbjuder att karantänstationen måste ligga inom 2 nautiska mil från forskningsanläggningen. 2 mil. Vi var så nära. Svider, eller hur? Det här skulle alltså betyda att forskningsanläggningen borde ligga på en ö antagligen här, eller här, eller här. Ju snabbare du berättar för mig vilken ö det är, desto snabbare kommer du ut härifrån. Varför frågar du inte Ryan? Vadå? Tror du jag litar på honom? Kom igen, Jara. Vilken är det? Även om jag visste vilken det var, skulle jag aldrig berätta det. Släpp mig! Nej! Lily! Inte förrän du berättar vad du och Rob har hållit på med. Va? Du hörde vad hon sa. Min egen syster vill inte prata med mig på grund av alla lögner du sagt. Du ska berätta sanningen för M, annars... Okej, visst! Bara ni släpper mig! Som om vi skulle gå på det där. Lyssna på mig. Jag erkänner att jag hjälpte Rob, men jag gjorde det av en anledning. Jag låtsades att jag var på hans sida så jag kunde ta reda på vad han tänkte göra. Förväntar du oss att tro på det? Ni vill veta vad Jara är, eller hur? När jag hittade henne just. Rob har låst in henne. Du verkar inte jättelycklig. Jag är okej. Hörru, vill du följa med mig och leta med grejer till seglet? Hjälp inte Ryan dig med det. Han skulle det. Men det skulle vara lika kul att göra med dig. Vi har inte hängt så mycket på sistone. Jag vill läsa. Jag kanske kan hjälpa dig med det. Vi har inte haft en lektion sen... Nej, det behöver du inte. Jara! Var är du? Zucchini! Du borde ligga i sängen. Du är sjuk. Jag är orolig för Jara. Ingen har sett henne på evigheter. Lilla hos dig. Jag träffade Lily tidigare och hon tror fortfarande att främlingarna inte finns. Att Rob har hittat på det. Kan du fatta det? Ja. Inte du också? Rob är en skurk, Em. Jag trodde inte på det själv förrän jag såg det med mina egna ögon. Såg vad då? Jag såg honom kasta Gabes pappas dagbok ut från en klippa. Du skojar! Jag önskar jag gjorde det. Det enda anledningen till att Rob låste in Gabe var för att stjäla hans pappas forskning. Resten var bara lögner. Så vad hände med dagboken? Jag sa ju det. Han kastade den ut för klippan. Ja, men gick någon och letade efter den? Vi kommer aldrig hitta den. Du vet ju hur tidvattnet är här. Vi måste försöka. Lily har försökt att berätta sanningen hela den här tiden och jag har bara ignorerat henne. Var inte så hård mot dig själv. Hur skulle du kunna veta? Åh nej, titta! De är blanka. De här också. Varför skulle han kasta en värdelös tombok över klipporna?
Jag försökte, det går inte att rubba dem. Jag fattar inte att han gjorde så mot dig. Är du okej? Okay? Lil, du måste gå och hämta Ryan. Han var här tidigare. Jag vet. Så skynda dig. Rob kommer tillbaka snart. Jag är ledsen. Jag borde inte ha låtit honom låsa in dig. Jag försökte ta reda på vad som har hänt med min pappa. Jag vet att Rob vet mer än vad han säger. Men att se Jara så där fick mig att förstå att det inte var värt det. Det förändrade allt. Det enda som förändrats är din historia. Det är inte rättvist. Är det inte? Fråga vem som helst. Alla utom Natasha vet vad jag försökte göra. Och hur många av dem tyckte att det var en bra idé? Jag är ledsen. Jag ska gott göra dig. Du har redan gjort tillräckligt. En dag kommer du förstå. Kanske, men jag kommer aldrig gilla det. Hittar du henne? Ja. Han berättar sanningen. Men det finns ingen väg in. Jag vet. Jag var på väg att hämta en kofot för att befria henne. När ni attackerar mig. Okej. Vad ska vi göra med honom? Han kan följa med. Som jag sa, ni behövde inte binda mig. Kom igen, vi har inte mycket tid. Tror du att han fortfarande har den? Om han har den så kan jag verkligen göra allting okej med Lily. Och få henne på Rob samma gång. Tju! Ledsen. Ser du den? Fort, göm dig! God konst. Prosit. Han har den. Men den är hans byxlinning. Yeah. Så det finns inte en chans att vi kan ta den nu. Vänta. Dagboken är skriven i kod, va? Och Rob kan inte knäcka koden. Tror du att du kan det? Det behöver jag inte. Vi behöver bara få Rob att tro att vi kan det. Spaghetti och köttbullar. Din favorit. Tack. Det hade du inte behövt göra. Därför att jag faktiskt inte är hungrig. Jag menar, jag skulle precis gå och bada. Och jag vill inte göra det precis när jag ätit. Josh! Jag behöver prata med dig. Jag har inget att prata om. Jag vill hänga och du ignorerar mig. Jag lagar lunch och du bara springer iväg. Jag vill bara bada lite, okej? Okay? Jag bad inte dig göra lunch till mig. Jag försöker nå dig. Men nu börjar jag undra varför jag ens bryr mig. Jag trodde vår vänskap betydde något för dig. Jag fattar ingenting av de här korsorden. Du borde göra det. Som om Rob skulle lita på mig. Du är den enda som kan fixa det här. Fort, han kommer! Ah, den var lurig. Den här kan jag. Alldeles för lätt. Vad gör du? Det är en sak att vara i fysisk form, Rob. Men det är viktigare att motionera hjärnan. Okej. Den här då? Skicka plus mer är lika med pengar. Och bokstaven M är lika med 1. Och bokstaven O är lika med 0. Vilket nummer är lika med S? Ah,
en klassiker. Du har inte en susning, va? Jag visste det var för bra för att vara sant. Nio. M. Du är ett geni. Luktar gott. Eller gjorde det? Vad vill du, Josh? Det där så förut. Om vänskap. Jag vill också det. Men du vet att det är allt jag vill, eller hur? Josh. Ryan och jag. Vi är typ tillsammans. Coolt, visst. Han är inte som du tror. Jag tror inte. Utan jag vet. Är du säker på att Zook och Lily är okej? Har inte sett till dem på sistone? Nej. Inte på evigheter. Vadå då? Du vet. Det är några elaka rykten om mig som flyger omkring här, du vet. Rob, om du letar efter en axel att gråta ut mot så har du kommit till fel tjej. Nej. Här. Sitt. Den här har tillhört min kära gamle far. Han var med i kriget för länge, länge sedan. Och det här var hans journal som han skrev i skyttegraven. När han slogs mot fienden. Såg till att skydda vårt land. Jag har alltid undrat vad som inspirerat dig, Rob. Alltså det som är grejen. Jag förstår inte vad som står i den här journalen. Den är skriven i någon slags kod. Men varför skulle han göra så? För att han var rädd att den skulle hamna i fiendens händer. Smart. Precis som du, va? Ja, jag börjar tro att intelligensen hoppar över en generation, kanske. Hur som helst, tror du att det kan finnas någon liten chans att du kan tyda den här åt mig? Med tanke på att du är så bra på såna här grejer. Okej. Okay. Toppen. Finns det någon chans att jag kan få ett glas med kallt vatten, Rob? Jag jobbar snabbare i lägre temperaturer. Vem gör inte det? Jag är tillbaka snart. Vi drar innan han kommer tillbaka. Rob kommer bara jaga oss. Vad har vi för val? Kom igen. Vi måste avsluta det här en gång för alla suck. Lyssna, det finns inte en chans. Jo, det finns det. Låt mig sköta det bara. Ah, hallå. Jag skulle vilja boka ett rum för 3 nätter från den 15 till den 17 augusti. Bonjour. Je voudrais une suite. Jag tror att din pappa skrev på någon slags romantisk novell. Ursäkta mig? Det är en berättelse om Brad. En missförstådd forskare. Som blev förälskad i Marsha. Hans laboratorieassistent. Nej, det kan inte stämma. Var står det så? Marsha strålade. Hennes röda hår glänste som flammor från en bunsenbrännare. Men var är de vetenskapliga koderna? Den hemliga formeln? Det finns ett kapitel där Brad hittar nyckeln till Rosemarys hjärta. Varför vill pojken ha boken så mycket om det bara är en dum novell? Vilken pojke? Jag kanske borde gå. Rob, har du något emot att jag lånar den? Jag vill se om Brad och Marsha får varandra och blir lyckliga till slut. Gör vad du vill med den. Jag har ingen användning för. Och den sista. Han var med på det, eller? Nej, absolut inte. Allting jag gjorde åt Rob gjorde jag för att ha honom på min sida. För att ta reda på vad han visste. Det funkar, eller hur? Sådär, ja. Okej, då kör vi. Nej. Om det Ryan säger stämmer så måste jag stanna här. Va?
Det kan du glömma. Rob har en karta över öarna. Och när han har räknat ut på vilken ö anläggningen ligger så kommer han åka över dit ensam och stjäla forskningen. Jag stannar här och hjälper Rob ta reda på vilken ö som är den rätta. Och när vi gjort det så stjäl jag kartan och vi sticker dit. Men ni måste fortsätta bygga flotten. Bara låtsas som allt är normalt. Det är för riskabelt. Vad händer om du inte lyckas stjäla kartan? Då får jag väl bara övertyga honom att ta med mig. Det här är vår enda chans att ta oss till ön. Vi måste försöka, vi kan göra det här. Men bara om vi gör det tillsammans. Okej. Ta hand om Sook. Vad du än gör, berätta inte vad jag är. Han skulle få panik. Sätt tillbaka stängerna och stick härifrån fort innan Rob kommer tillbaks. Vill du fortfarande ha hjälp? Vad fick du ändra dig? Finns inget annat att göra. Och jag tänkte det kanske skulle vara trevligt att hänga med dig ändå. Jag saknar att hänga med dig. Det har Ryan också gjort. Jaha. Josh, du behöver väl inte vara svartsjuk? Det är jag inte. Våra problem har ingenting med dig att göra. Vad är det då? Be mig inte att bli vän med honom bara. Okej, jag ska inte. Är det sant? Tack! Ledsen att du låste in dig. Så ni har verkligen inte sett Jera någonstans? Nej. Rob, vänta. Har du fortfarande den här kartan? Tänkte jag kanske skulle hjälpa dig räkna ut vilken är det. Det vill säga om du gör något för mig. Ja, vad är det då? Att du lovar att ta med mig. Alltså, jag bryr mig inte om vad du gör när vi kommer dit. Okej, jag håller mig till och med undan tills jag gjort det. Jag måste bara med. Okej. Vad kommer du ihåg om karantänön? För det första, det var inga andra öar mellan den och kusten. Är du säker? Härligt. Härligt. Vi kommer vara där på nolltid. Okej, så här är vi.